När vi träffades så bodde jag i Umeå. Så jag pendlade hit i typ ett halvår. Som varje helg så kom Nico till Umeå och vi körde som buss och bil emellan. Och sen efter ett år ungefär så bestämde vi oss för att vi skulle flytta ihop. Och då var frågan om vi skulle flytta till Umeå eller om vi skulle flytta till Pajala. Första gången hon sa att hon skulle komma upp, då tänkte jag okej, hon ska komma upp till Pajala. Vad kommer hon tänka och tycka? Men det var rätt så tydligt redan från början att hon gillade lugnet här. Vi sa att vi testade att flytta till Pajala. Och sen bestämde vi oss för att vi skulle börja leta hus. Och sen hittade faktiskt Nico det här huset. Och jag var inte jätteimponerad i början och tänkte att jag vill inte bo mitt i byn. Men vi gav det en chans och åkte hit och blev vi kära direkt. Och det finns liksom allt här. Om man som ung vill bli vuxen fort och skaffa det här sambolivet och flytta till hus så finns det ju bra möjligheter här uppe. Och det är verkligen det som jag tycker om med att bo här. Ja, jag har alltid bott här och jag har vuxit upp här. Jag har alltid velat bo kvar här. Men förut fanns inte förutsättningarna. Så då var man nästan redo på att man går färdigt skolan och sen blir det att flytta till annan ort. Men nu med gruvans uppstart så finns det helt andra förutsättningar. Och annars är det ju ganska familjärt här. Alltså du går ju på Coop och så känner du typ alla som är där. Och det är liksom väldigt trevligt att man, om man vill ha hjälp med någonting till exempel, så vet man vet någon snickare och man vet någon som har traktor och någon som har släp och man kan bara ringa den personen så hjälps man åt. Och så funkar det inte riktigt hemma där jag kommer ifrån, då får man ju anlita företag till det mesta. Ja, men vi jobbar ju olika skift, jag och Nico. Så vissa veckor så är vi lediga tillsammans och vissa veckor så jobbar vi som om varandra så vi nästan inte träffas. Men då tar vi ju som vara på den tiden när vi väl är tillsammans. Så vi är mycket ute i skogen med hunden och sådär. Och så på somrarna så suppar vi väldigt mycket. Sen stand-up paddleboard. Så det har jag och hunden som ett intresse att vi åker ut på någon sjö eller på älven. Oftast på kvällen när det är lite lugnare. Så man kan ju ta sig ganska långt. Speciellt nu på våren när det har varit högt vatten så kan man ju verkligen åka ut på äventyr. Jag kommer ihåg när jag såg annonsen att de sökte en laborant. Och jag är ju utbildad elektriker i grunden. Så jag tänkte att det här kommer aldrig gå. Men jag skickade iväg ansökan i alla fall. Och de internutbildade mig och nu kan jag kalla mig för laborant. När jag började jobba åt Camry så körde jag bara truck, 793. Men nu efter man har jobbat ett tag så utvecklas man ju och jag vill gärna ha nya utmaningar. Så jag började köra lite ränstraktor och nu har jag fått börja lasta med 994. Och det är jätteroligt. Det är jättekul att jobba på ett jobb där man får känna att man kan ställas inför nya utmaningar och få utvecklas på jobbet. Men bara just skiftgången är någonting som jag verkligen uppskattar. För det blir när man är lediga tillsammans 5 dagar så blir det som att man har minisemester ihop. Det blir man uppskattar den tiden jättemycket.